Men någonting oförutsett tvingar hans stolta motoriserade enheter att sakta in. Von Kageneck beskriver hur. Vi rycker fram med våra pansarvagnar och dammmolnen sveper in oss. Vi är i Ryssland. Här finns det varken vägar eller asfalt. Det är förfärligt detta feta damm, gult eller rött, som tränger in överallt, i ögonen, i näsborrarna och i munnen. Dessa män marscherar på det här sättet 5 mil om dagen. De har marscherat sedan den 1 september 1939. De har marscherat till Warszawa, till Oslo och till Bayonne. Nu börjar de fatta hur väldigt Ryssland är. Hundratals och åter hundratals kilometer utan någon by. Lastbilarna med förnödenheter, med bränsle och ammunition får allt svårare att komma fram. Men den hårda verkligheten visar sig också på andra sätt för tyskarna. Ryssarna försvarar sig. Och en ny slags rysk stridsvagn dyker upp som en rejäl överraskning. T-34 är ett monster på 30 ton, utrustad med en fruktansvärd kanon och breda larvfötter som kommer fram överallt. Den är inte lika tekniskt förfinad som de tyska stridsvagnarna. Den sovjetiske föraren måste drämma till med en klubba för att lägga i en ny växel. Men den fungerar i alla lägen. Tyskarna frågar sig hur dessa undermänniskor har kunnat tillverka sådana maskiner. Granaterna från pansarvärnsvapnen studsar mot deras pansar. Det enda som kan hejda dem är den tyska 88 mm kanonen. Ett kraftfullt vapen. Tyskarna fortsätter att vara de bäst beväpnade och starkaste. Men Ivan, som tyskarna kallar ryssarna, slåss in i det sista. Kageneck skriver: det stank av liken som stektes i solhettan täckta av flugor. En sötaktig och fadd lukt som satte sig fast i näsborrarna och trängde in under huden som dammet. De ryska förlusterna är redan enorma, men de tyska ökar också. Den tyske bataljonsläkaren, major Heinrich Happe, beordrar männen att inte inta någon föda senare än 6 timmar före ett anfall. Han förklarar: det ökar era möjligheter att överleva om ni blir träffade i buken. En enda skiva bröd i matsmältningskanalen gör att blod samlas i bukens blodkärl och ökar risken för inre blödningar. Tyskarna fortsätter dock att rycka fram mot sina 3 mål, Leningrad, Moskva och Kiev, och tillfångatar hela arméer på vägen. Hitler har gett order om att omedelbart döda de politiska kommissarierna, det vill säga de medlemmar av kommunistpartiet som övervakar officerarna och de meniga i varje förband. Guderian vägrar att verkställa denna brottsliga order. Men befälhavaren för den 4:e pansararmén, general Höppner, anser för sin del att detta krig måste föras med en brutalitet utan motstycke. Ingen skonsamhet mot bolsjevikerna. Bolsjevikerna, ryssarna, slåss förtvivlat med färre och färre vapen. Ibland med bara 1 gevär på 10 man.
Man retirerar längs hela fronten. För Stalin blir nyheterna bara värre och värre. Men vad gör han? Han slogs omkull, men nu reser han sig igen. För namnet Stalin betyder stålmannen. Товарищ Сталина. Med sin georgiska brytning uttalar han ord som han aldrig tidigare använt. Och han vädjar. Mina bröder, mina systrar. Han säger dem sanningen. Vi har anfallits av Hitler-Tyskland. En grym, obeveklig fiende. En allvarlig fara hotar vårt fosterland. Ur avgrundens djup vågar han profetera. Är de tyska fascisternas trupper verkligen oövervinneliga? Man sa att Napoleons armé var oövervinnelig, men den blev slagen. Han ger order om att man omedelbart ska flytta fabrikerna och deras maskiner och arbetare långt österut till Uralberg. Och han befaller bönderna. Ge er iväg, lämna er stuga, ert hem, förstör allt. Lämna inte kvar något som kan vara till nytta för de fascistiska angriparna. Det är den brända jordens taktik. De tyska officerarna minns Napoleon. 1812 hade ryssarna bränt sina byar och sina åkrar. De hade svultit ut den stora armén och de krossade den i slaget vid Berezina. Nu står tyskarna också vid Berezina i början av juli 1941 och de rycker fram. Det sovjetiska motståndet blir starkare och starkare. På andra sidan floden väntar en obehaglig överraskning på tyskarna. Ryssarna har satt in ett nytt vapen. Ett raketvapen som döps till Stalinorgen. Eller Katjusha, efter den fosterländska sången. Skräckinjagande. Men ingenting kan hejda tyskarnas framryckning. I mitten av juli når de Smolensk, den sista större staden före Moskva. Striderna om Smolensk varar i 3 veckor. Ryssarna gör motstånd in i det sista, trots att tyskarna uppmanar dem i högtalare att ge sig. Endast ett fåtal låter sig tas till fånga. De överlevande föredrar att gömma sig i de djupa skogarna och bli partisaner.